Ja, är det första barnet? Ja, precis. Ja, jag hade ingen aning om hur segt det skulle bli. Du menar segt att det inte finns någon kärlek över till någon annan sen barnet kom, eller? Ja, man får ju ut rätt lite av ett spädbarn, om man ska vara ärlig. De ger ju ingenting tillbaka. Ja, du menar att de inte kan greppa saker och inte kan ge dig saker? För det är ju inte så konstigt, så tänker jag. Uttrycksmässigt ser de ingenting. Man vill ju kunna snacka med dem och få någon respons. Och... Alltså, det är nog för att du inte har lärt dig tolka signalerna. Det du gör är att du måste verkligen fokusera och titta in i barnets ögon. Och då ser du barnets själ. Och då kan du tyda vad barnet vill säga. Ja, det här med att småbarnstiden springer förbi, det tycker jag i alla fall är en överdrift. Fast det finns ju så mycket mysigt att göra. Sortera små bebisstrumpor och gossa med fötterna och... Lägga upp små gulliga bilder på Facebook i olika album och sortera runt. Och... Jag kan faktiskt inte tänka mig något tråkigare. Usch. Jag behöver annan stimulans. Nu vill man bara riva av de här åren och sen så kanske man kan börja leva igen. Ursäkta, jag ska bara ringa ett samtal. Socialnämnden, Bertil Perron. Ja, hej. Det här var Rickard Fransson. Jag ville ringa och anmäla en person. Nej, nu får du sluta ringa in och anmäla folk. Alla har varit fullt. Men det här är en nödsituation. Hallå? Din son satte sand i halsen, han kunde inte andas. Men jag dunkade ut det. Du borde ha lite bättre koll på honom faktiskt. Jaha, du borde kanske inte lägga dig i andra människors föräldraskap.